Det är dags för en av de stora klassiska veterantraktorträffarna i Mellansverige, den i Jädersbruk utanför Arboga. Detta är elfte upplagan av träffen och inte ens regnet kunde hindra den stora traktorfesten. Dags för paraden. Först en Volvo Epa och efter kommer en Lands Bulldog med Kent Linderborg vid ratten. Sedan rullar Fredrik Alderholm med en David Brown 31D. Göran Eriksson kör en Grålle. Då har vi Brown, Peter Martin, Kabinet med ett annat. Och så har vi en liten Grålle som kommer här också. Här kommer ett par Alice Chalmers. Den gröna John Deere BR körs av Anna Lindeborg, 15 år. Hon har traktorkort såklart. Nu ska du svänga där. Ja, tack. Försök att hålla på vägen. Den här killen är ute alldeles för sent. Slotten är redan avklarad, ska jag tala om för dig. Men Ferguson. Där kommer en Ferguson guldkalv. Här har vi en Ferguson till. Vi kommer att rulla här undan. Och här kommer de i åket ner från teatersällskapet. Som får åka lite. En Ferguson. Jaha, han står ut och luckar upp jorden lite grann. Kolla vilken fantastisk skapelse. Det är Gunnar Hörnberg med sin T-Ford Epa. Traktorn är redo för slotter.